Går det bra? Vad gör ni? Den stora busken där, ja då förstår jag att ni pillar det. Hur går det? Dramaskin Hugo. Linnea, du tar honom lätt. Jag skulle hjälpa honom. Jaha, vad gör han då? Han ser ut som en sur ko som försöker stånga. Nej, han drar in mig också! Nej! Vi ska bara komma upp. Ja. Men Oskar! Ser man mig i brillorna? Förlåt, jag tar tillbaka. Man down! Är jag flink? Det är han! Nej! Gustav är en legend! Är du legend? Snyggt, Ali! For geladas, grooming is about a lot more than removing ticks. It's a form of social bonding between all members of the family. Vad är han? Hej! Ojsan! Nej, hjälp då! Jag hjälper dig. Ja. Det klarar du själv. Ska vi följa dig innan? Ska vi sticka? Nej, men det är lättare. Ja.